God morgon allihopa och välkomna till en ny video här på kanalen. Här är jag ute och går med min kudde och klockan är några minuter över 9 på morgonen. Det känns som att jag är ett litet barn som ska på så här sleepover när jag går runt med min kudde. Men jag ska faktiskt på klangmeditation och det stod att man kunde ta med sig sin egen kudde, så det gör jag. Vi ska hämta Nina och så tänker jag att jag vloggar hela dagen så får ni hänga med. Nu står jag utanför Nina. Tja! Så nu har mitt sällskap kommit. Hon ska bara få in i bilen och så drar vi till Larssons lada och det är där den här klangmeditationen är. Hallå! God morgon! God morgon! Känns det bra? Ja, det ska bli jätteskönt. Jag tycker det ska bli spännande att se. Ja, spännande också. Jag har inte heller varit på klangmeditation. Nej, aldrig varit på klangmeditation. Men medan vi åker ut så får ni gärna trycka på den röda prenumerationsknappen. Om ni inte följer mig på min Instagram så gå gärna in och följ mig där. Där heter jag Julia_Frolish. Så kan ni göra det, så ska vi köra. Hur långt som tar att köra? Typ 20 minuter ut till Larssons lada kanske? Ja. Så vi ses om 20 minuter för oss. Typ en halv sekund för er. Nu är vi framme vid Larssons lada och går här med våra kuddar. Mm. Jag tycker det är lite svårt så här. Jag har ju aldrig varit på sån här klangmeditation eller meditation överhuvudtaget. Nej. Vad har du på dig för någonting? Jag har alltså tights, sköna mjuka tights och sen har jag typ en träningst-shirt och en teddytröja. Jag tog också träningsbyxor och det här är faktiskt, jag vet inte om ni ser. Nu ska vi se. Maja Delores. För vi håller på att testa vad vi vill ha när vi jobbar. Och vi ville ha träningsbyxor med sån här mobilficka. Mm. Vilket de här har. Så att det här är faktiskt lite på test till jobbet egentligen. Är det där de som Anna har på sig? Jag vet inte om Anna brukar ha dem. Men jag och Therese beställde dem till jobbet. För vi ska utvärdera om vi vill ha dem att jobba i. Så de testar jag sån här en kofta på mig. Bekvämt ska det vara i alla fall. Men vi går in och kollar om det är öppet. För själva kaféet öppnar egentligen inte förrän som en timme. Jag är helt osminkad. Jag tänkte att det var skönast när man ligger på. Jag brukar alltid fylla i mina ögonbryn lite. För att jag har bara sådana här spretiga. Jag gjorde ingenting. Ja, men vi. Här är vi. Ja, det var ju öppet i alla fall. Okej, vi är inne på Larssons lada nu och har hittat trappen upp, så vi ska gå upp och kolla hur det ser ut där uppe. Och hon sa att det var 6 stycken som har anmält sig. Okay. Så det är inte så många och det tycker jag är jätteskönt. Ja. Hur känns det nu efter? Väldigt avslappnat. Väldigt avslappnat. Ja. Alla har ju gått nu så det är bara vi kvar. Mm. Och vi har legat på de här mattorna här på golvet med kuddarna vi hade med oss, filtar fick vi låna, så har hon spelat på de här, vad kallar man dem för? Kristallskålar. Klara med den där meditationen. Jag tänker att vi får göra en liten utvärdering i bilen sen vad vi tyckte. Men när vi ändå är här måste vi ju äta lunch. Och det visar ju sig att du har alltid ätit lunch här förut. Hur kommer det sig när du är min bästa vän? Ja, hur kommer det sig? Jag vet inte. Nej, jag vet inte. Så nu ska du få testa den berömda laxsalladen. Ja, den har jag hört om många gånger. Och sen här tog jag faktiskt en dryck här som heter käftsmäll. Jag måste smaka lite på den här, den ser god ut. Äpple, selleri och ingefära. Här är då laxsalladen som jag alltid äter när jag äter lunch här. Och Nina har en likadan. Vi har den här drickan, varm choklad, cola zero och bröd. Smaklig måltid. Nu hugger vi in. Jag har kommit hem från den här meditationen. Och jag tyckte att det var så himla himla bra. Och hon berättade att hon ska komma dit snart igen och köra sån där klangmeditation en gång till. Och jag tänker definitivt anmäla mig igen. Det enda som faktiskt störde, det var att det åkte en plogbil utanför väggarna eller utanför byggnaden liksom. Precis i början av meditationen, som störde väldigt mycket, för den drog ju så här
skopan mot marken, så att det störde lite i den här klangmeditationen, men det var ju ingens fel liksom. Så klangmeditation får tummen upp. Har ni inte testat det så testa gärna. Nu är jag hemma. Jag har bytt tröja som ni ser. Jag ska faktiskt städa övervåningen. För att det är jätteskitigt och dammigt här på övervåningen här hemma. Och sen ska vi hem till Anna. För jag och Anna ska ha myskväll och laga mat. Så ni får hänga med. Först på lite städ och sen så hem till Anna. Den där städningen tog mycket längre stund än vad jag trodde, för att det blev hela huset istället för bara övervåningen. När man ändå håller på är det skönt att köra allt. Så imorgon så kan jag bara slappa istället för att städa ner våningen. Klockan är 17:14 och jag är på väg hem till Anna nu för vi ska ha myskväll. Och jag har lovat att laga middag där hemma, så jag stannat på affären. Så jag tänkte att vi ska springa in och handla lite grann. Jag hittade det jag skulle ha. Jag tänkte göra någon pasta baconsås. Men pasta hade de hemma. Och ja, jag köpte bara lite som behövdes. Men jag hämtade också ut ett paket. Så jag tänker att om ni vill se vad som är i, så kan vi öppna det här i bilen innan jag går in. För jag orkar faktiskt inte bära med mig det upp till Anna. Och sen ska jag bära med mig sakerna ner igen. Och sen ikväll så kommer det vara så sent när jag ska hem. Så jag tänker att vi öppnar lite snabbt i bilen. Bara för att ni ska få se vad det är för något. Med nyckel och lite våld så fick jag upp den här kartongen. Och här har vi två par skor från Skechers. Och det här är faktiskt till ett samarbete som jag ska göra på Instagram. Som kommer senare. Men vi kan kika ändå vad det är för skor som jag har valt i alla fall. Jag hoppas att det här är de rosa. Och det var de jag verkligen ville ha. Jag fick då välja skor själv i det här samarbetet. Det är mycket bättre tycker jag än när man ska så här få saker som de har valt. Och här är ett par rosa sneakers till våren. Så himla coola, och jag tycker att de ser väldigt väldigt sköna ut med den här sulan. De påminner lite om mina Hoka skor som jag har redan. Och varför jag valde dem i rosa, ni kanske tänker så här, men gud, vad ska du matcha dem där med? Men när jag jobbar så har jag, alltså min jobbuniform, eller vad säger man, den är svart och rosa. Så jag tänker att de här skorna blir skitsnygga till mina jobbkläder. Så perfekt. Sen ville jag ju välja ett par skor till Jens från samma serie. Men trots att jag fick välja skor själv, så ville de ändå inte att man tog två par från samma serie. Utan skulle ta några andra. Och jag vet inte om de här är tantiga eller inte. Vi ska se. Men jag tänker att de kan vara sköna att ha i sommaren. Det är såna här utan snörning. Lite så här slip-in skor. Som då ser ut så här. Så det är typ som en gympasko. Fast utan snörning. Och jag tänker att de kan vara finare att ha till klänning eller kjol om man ändå behöver något bekvämt att gå i och inte så här sandaler eller tofflor. Vi får se, jag får testa dem och sen så kommer jag ju fota dem i samarbetet och lägga ut, så ni får hålla utkik där om ni vill se hur de ser ut på. Men det var det, de såg fina ut i alla fall. Nu ska vi gå in till Anna. Nu är jag på väg med min kasse från parkeringen upp till Anna. Och det är jag som ska laga maten idag, har jag lovat. Jag har lovat att göra en pastasås med bacon. Så jag kommer väl antagligen ställa mig och laga mat nu när jag kommer, för klockan är snart 6. Och sen ska vi kolla på serie. Alltså förut var den här dörren alltid öppen, men det är den aldrig längre. Så nu måste jag alltid ringa på porttelefonen och vänta på att hon svarar och släpper in mig. Ha
Nu är jag här. Nu har jag bytt syster. För jag har umgåtts med din lilla syster hela förmiddagen. Så nu byter jag bara syster. Men vi står i köket nu i alla fall. Och tänker att jag ska börja med maten. Du får en uppgift av mig. Och det är att du får se till så att pastan blir kokt. Så gör jag såsen. Så där ja, vi har ju improviserat lite här kan man säga. Så det blev en bacon och broccolisås med massa parmesan i. Och sen så har Anna, oj här var det immigt. Spaghetti. Anna gör pastan där då. Så det blir dagens middag. Jag har ett litet sår här, jag vet inte ens om det syns. Men jag hällde salt i handen för att salta så det är så jävla ont. Vad tror du? Tror du det blir gott? Det tror jag. Det tror faktiskt jag, men det ser ganska gott ut. Ja. Och det är sjukt mycket parmesan där i. Jag vill typ inte ens veta hur mycket. Jag hällde i två påsar. Men det blir nog bra. Det blir massa matlådor till er, för det blev väldigt, väldigt mycket mat. Det är perfekt. Men ja, så nu ska vi äta och kolla på vår serie. Aj! Det var som en språngbrädan. Ja, jag skulle då säga att vi har ätit klart vår mat och vi sitter i soffan. Och nu ska vi gå över på godisburken. Anna har så sjukt mycket godis hemma, för du har ju bytt jobb. Så hon har fått massa så här avtackningspresenter. Du äter inte så jättemycket choklad och godis. Så det är bra att hon har mig. Jag har faktiskt inte ätit en enda. Nej, det är jag och hennes man som har ätit det lilla. Så jag tänkte ge mig på den. Du ska gå och hämta lite chips snart. Jag tycker den här serien, jag ska visa er. Här är serien vi tittar på. Jag tycker den bara blir konstigare och konstigare. Stämmer. Men den är fortfarande bra, men ja, den börjar bli lite för mycket, too much liksom. Men yes, vi ska kolla klart och äta lite godis. Jag sitter i carporten nu i bilen och har åkt hem. Klockan är 21:33, så det är inte jättesent, men vi höll båda på att somna där på sista avsnittet, så att vi avrundade faktiskt för kvällen och jag ska gå in och lägga mig. Men det var väldigt roligt att vlogga, för det var länge sedan jag vloggade. Så gillade du att det kom en vlogg igen, så like gärna upp den här videon. Annars kommentera gärna vad du vill ha för videos här på kanalen. Jag har lite idétorka just nu, så jag tar gärna emot tips från er. Tills vi ses i nästa video. Och just det, förresten, jag har ju ändrat reglerna, tänkte jag säga. Det är inga regler, men jag har ju ändrat mina dagar då jag lägger ut videos här. Förut la jag alltid på måndagar, onsdagar och lördagar. Men nu kommer jag lägga ut videos här på tisdagar och fredagar. Och det är ni som har hjälpt till att rösta fram vilka dagar det ska vara på Instagram. Och tisdagar och fredagar var överlägset flest röster på. För jag kommer dra ner till 2 videos här i veckan istället för 3, eftersom att jag nu också jobbar med ett annat jobb, så blir det lite mycket med 3 videos här att hinna med. Så 2 videos här, tisdagar och fredagar. Det blir lite på test och sen utvärderar vi tillsammans, så får vi se hur det funkar. Men vi ses i nästa video i alla fall. Tills dess så får ni ha det så himla bra. Hejdå!